att få stå där och sjunga ut i den här början på gång. Och taket liksom lyfter som man ser i publiken. Sitter stora öga och blir tagna. Jag är Ragnar Bohlin, chefdirigent för San Francisco Symphony sedan 13 år tillbaka. Dirigerar där också en kammarkör, kapella SF, och frilansar runt på olika håll i världen som gästdirigent. Vi befinner oss här på Högbergsgatan på Södermalm i Stockholm, där jag har mitt ena hem. Och vi ska idag prata om ett verk som ligger mig väldigt varmt om hjärtat, nämligen Ingvar Lidholms Riveder, stelle. Ett riktigt portalverk i svensk körmusik. Mot slutet, när Dante då, som i den här tegelstenen till bok, när han har vandrat genom de olika lagren i helvetet, inferno, och sen kommer han upp genom purgatorio, skärselden, och för första gången på väldigt länge tillsammans med sin ledsagare Vergilio återser stjärnhimlen som de inte har sett på väldigt länge. Arriveder eller stelle, återser stjärnorna. Det är det momentet som har fångat Lidholms fantasi här, och det är hög dramatik. Det börjar med som, ska man säga, en dramatisk ouvertyr nästan, ordlöst. Ingen text i början, utan det börjar bara på vokalen A, väldigt kraftfullt. Fortissimo. Med massa glissando och sånt där. Oerhört kraftfullt. Det är damerna som börjar där. Så småningom kommer basarna in i mörkaste läge. Och där introducerar Lidholm texten. Malanotte risorge, natten stiger upp. Så småningom så kommer liksom nästa parti som är otroligt vackert. Och här ger Lidholm exempel på en av flera kompositionstekniker som man använder flitigt här, nämligen polytonalitet. Samtidigt som herrarna ligger kvar sin tonart där, så kommer damerna. Herrarna. Det här är så läckert hur han liksom ställer de här tonaliteterna mot varandra på ett väldigt kompositoriskt, effektfullt och imponerande klokt sätt. Så här dramatiskt och, vad ska man säga, som en stort anlagd symfonisk ouvertyr. Det är överlag väldigt symfoniskt, och man ska veta om att det blir upp till 32-stämmigt. Man behöver en stor kör, en kraftig kör och en duktig kör. Av kanske 87 eller någonting sånt där som jag första gången sjungde under Eric Ericsons ledning. Och ja, det gjorde naturligtvis ett enormt intryck på mig i unga år då, med både textens mystiska innehåll och den storvulna, symfoniskt anlagda musiken. Så fort som jag själv började bli dirigent och hade tillräckligt bra körer under mina vingar, så tog jag mig an verket och har gjort det på regelbunden basis sedan dess. Och precis i mitten på stycket, om man tittar på noten precis där mittuppslaget är, där blir det också en generalpaus. Där hela första delen är avklarad, och på det viset skulle man kunna se verket som en typ av diptyk nästan. Det blir generalpaus, och sen kommer herrarna in, och det handlar om hur de liksom närmar sig Virgilio och Dante. De börjar närma sig där porten till himlen är, där stjärnhimlen öppnar sig. Och ett oväntat sorts toniga hemkänsla i C-dur från ingenstans. Sen kommer
slutdelen. Och nu kommer snart sopransolisten in, för det här verket kräver en väldigt duktig sopran. Och som ni hör här, nästan lite Stravinsk eldfågeln inspirerat. Nu kommer sopranen. Och så småningom så sluter sig hela verket, och den sista frasen som är magiskt vacker låter så här. Jag anser att det här är ett av de största körverken som har skrivits överhuvudtaget faktiskt. Om man skulle lista de 10 bästa i världen så skulle nog det här finnas med. Som sagt, det är krävande, men man ska inte heller låta sig avskräckas. Rekommenderar det varmt.